Vad som helst räknas. Vad som helst räknas. Jag tycker att det är värt att fira vad som helst. Så länge du vill då. Slappna av. Slappna av. Men jag hoppas att du har haft en fantastisk dag idag. Och att det här kan göra din dag lite bättre. Slappna av, slappna av, slappna av. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Tycker du om den här borsten? Låter den bra? Jag hoppas det. Jag ska byta snart ifall du tycker den är dålig. Eller om det blir tråkigt. Men glöm aldrig att du är värdig. Du är värdig. Du. Ja, du. Du är värdig. Du är värdig. Du är älskad av många människor. Du är älskad av många människor. Du är älskad av många människor. Glöm aldrig det, glöm aldrig det. Glöm aldrig det, glöm aldrig det. Dina känslor spelar roll. Dina känslor spelar roll. Dina känslor spelar roll. Ja, det gör de verkligen, verkligen, verkligen. Det är okej att gråta ibland. Det är okej att vara ledsen ibland. Det är okej att vara glad ibland. Det är okej. Allt är okej. Inte bara ibland, det är alltid okej. Det är okej att vara lat. Det är okej att inte orka gå upp från sängen när man vaknar på morgonen. Det är okej. Det är okej att inte orka med allting nu. Det är okej. Det är därför dina känslor spelar roll. Det är okej, det är okej, det är okej, det är okej. Glöm att allting kommer att bli bra. Allting kommer att bli bra, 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 bra. Allting kommer att ordna sig. Jag lovar. Jag lovar, jag lovar, jag lovar, jag lovar, jag lovar. Allting kommer att ordna sig. Allting kommer att bli bra. Jag lovar, jag lovar, jag lovar, jag lovar, jag lovar, jag lovar. Lita på mig. Var stark. Och håll ut. Det kommer att bli bättre. Allting kommer att ordna sig. Jag lovar. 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 Allting kommer att bli bra. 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 Ta det lugnt. Ta det lugnt. Ta det lugnt. Det är också okej att inte känna något alls. Alla kan inte vilja göra det hela tiden. Bara vara. Känna ingenting. Det är också okej. Det är också okej. Vad som helst är okej. För dig så länge det inte är något dumt. Men det tror jag inte du gör. Nej. Du är en bra
känns det som att det är något som är under vattnet som blåser ut bubblor. Tänk dig att du är under vattnet i havet och dyker eller simmar, snorklar eller något sånt med dina vänner, och så är du i något tropiskt land, typ som Grekland eller Karibien. Och så ser du koraller och fiskar som simmar runt. Och så är det väldigt fint och det är helt klart tropiskt vatten. Och du snorkar runt och kollar på alla de fina korallerna och gräset. Och du har bara glada tankar i huvudet. Tänkte det. Låter inte det bra? Jag tycker jag med. Men snart är det ju jul. Så har du planerat? Tänker du göra någonting på julafton speciellt? Eller du kan sitta och göra någonting alls, det är också okej. Du kan sitta och fira julens. Det är också okej. Men om du ska fira jul, har du köpt några presenter eller vad önskar du dig att få i julklapp? Alltså om du inte önskar dig någonting alls, det är också okej. Men jag hoppas att du får det du önskar dig. Slappna av. Blunda. Tycker du de här är väldigt avslappnande? Jag hoppas verkligen det, att du gillar dem. Du är tillräcklig. Du är tillräcklig. Du är tillräcklig. Det är okej. Det är okej. Somna. Och den heter Dagbok för alla mina fans. Det är den bokserien, och just den här boken heter På ny kula. Så jag tänkte läsa lite. Till skoter står det på första sidan. Mars, söndag. Jag läste att för länge sedan brukade man begrava kungar och faraoner med alla deras ägodelar. På den tiden trodde nog att man kunde ta med sig sina saker till livet efter detta. Ja, om jag blev begravd med allt mitt skräp får jag nog ångra det senare. Mamma har fått mig att vårstäda lite och slänga saker som jag inte behöver. Det verkade som en bra idé när jag fattade hur många prylar jag egentligen har. Hela morgonen gick jag igenom garderoben och det är inte klokt så mycket som fanns instuvat där. Och inte var det någon ordning på det heller. Jag har bara slängt in saker i min garderob ända sedan vi flyttade hit. Att rota igenom garderoben var som en resa genom min barndom. Och ju längre in man kom, desto längre bakåt i tiden hamnade jag. Grejerna längst fram i garderoben var sånt skräp som bara stängt in där det senaste året. Som läxor och serietidningar. Men när jag hade rätt undan de sakerna hittade jag annat som jag glömt.
skulle skriva min självbiografi och i den ska det finnas klistermärken man kan skrapa och lukta på som markerar alla speciella händelser i mitt liv. Det var då jag hade trampat i hundbajs. Skrapa. Jag ser en bild och man bara skrapa i hundbajs ska man tydligen kunna skrapa. Luktar hundbajs luktar. Jag fortsatte att rota i garderoben och hittade grejer från dagis. Det fanns en fisk som jag gjorde genom att rita konturerna av min hand på tonpapper. På den tiden älskade jag att pyssla. Och om någon försökte mobba mig för det fick det sig en dos glitter i ansiktet. Ett annat pyssel som jag ritade i garderoben var en sak som gjorde min mamma i förskolan men aldrig gett till henne. Det var en pappersblomma med en bild av mitt ansikte fastklistrad på en glasspinne. När jag gjorde blomman planterade jag en liten lerkruka fylld med jord. Men när jag kom hem från förskolan den dagen snubblade jag på trappan och det var därför jag aldrig gav den till henne. Jag var glad när jag till sist hade tagit mig längst in i garderoben. Men uppriktigt sagt var jag lite besviken också. När jag var yngre läste jag en bok om några barn som kunde komma till en helt annan värld genom att få gå igenom sin garderob. Jag har alltid undrat om jag skulle kunna göra så på samma sätt i min. Fast jag tänkte att vem som än bodde på andra sidan kom inte alls så glad för jag hade slängt in allt mitt skräp där genom åren. Idag när jag sa till mamma att jag hade rätt ur garderoben sa hon att jag skulle lägga allt i 3 högar. En att behålla, en att ge bort och en att kasta. Men jag kom på att jag måste göra av med mitt skräp. Kunde lika gärna tjäna lite pengar på det. Så jag bestämde mig för att ordna loppis. Mamma tyckte att det var en lysande idé. Så hon gav mig en tidning med alla möjliga slags tips på hur man gör det på rätt sätt. Livet med familjen. Fixa världens bästa loppis. 51 tips och tricks var en bok som han hade fått då. Och sin mamma. Men alla i tipsen i tidningen var mossiga och gammaldags. Där står det man kan tillverka skyltar för att få folk att komma till loppisen och alla exempel det visar var uttråkiga. Och det är en skylt där det står loppis med schyssta prylar. Coola loppisfilm. Det finns där är det. Loppis på lördag klockan 8:11. Jag visste att jag skulle få folk att komma till min loppis med att sitta på något som stack ut lite mer. Så jag slängde upp en skylt som visste skulle greja det. $100 sedlar uppbittar återfås mot beskrivning på Surrey Street 12. Jag gjorde några skilt och tänkte ge mig av att sätta upp den i närheten. Men mamma stoppade mig innan jag hann ut genom dörren. Mamma fick mig att göra andra skyltar som var mer lika dem i tidningen. Och när jag var klar häftade jag fast dem i telefonstolparna på vår gata. Sen tog jag ner alla prylar från mitt rum och började ställa fram dem på något plastbord. Varje bord fick en egen kategori som kläder och böcker och så. Men en del saker var svåra att kategorisera så jag fick bli kreativ. Jag hade en massa presenter från äldre släktingar som jag aldrig någonsin rört. Så alla de sakerna samlade jag ihop på ett bord. Jag hade också gratulationskort som fortfarande var i hyfsat skick så jag målade över mitt namn med en Tipex och ställde dem på ett särskilt bord. På ett annat bord placerade jag alla mina trasiga leksaker och bara småbarn som inte kunde läsa skulle komma till loppsen. Alla udda saker som kulor och några pennstumpar stoppade ner i tubsocker och väster och med häftigt på bordet. Jag gjorde också i ordning ett bord med saker för folk som hade pengar som brände i fickan. Alla mina gamla pissegrejer la jag på ett eget bord ifall det fanns barn som behövde en present till sina föräldrar men inte lyckade tid på att göra något eget. När nästan hade gjort det klart kom mamma ut för att titta på min loppis och hon verkade rätt imponerad. Men tyckte att jag skulle spara sakerna som jag själv hade gjort därför att det är sånt som är väldigt speciellt.